Hej på allihopa, välkommen till Faja Micke och Emmas lilla Tokyo Treat, öppning utav godis. Och jag som är, vi ska öppna och se vad det kan vara för någonting i den. Så snittar han. Då ska vi se, vika upp den. Japp, då har vi just Tokyo Treat. Då ska vi se vad finns här för någonting. Man kan du ta upp om jag sätter den här sådär, så. Nej. Och jag vika ner den här bara lite grann så hon ser lite grann i lådan här. Oj, vi har en sån. Den där. Heter Micke. Det är Micke. Popcorn. Då det är klassisk salt popcorn är det den. Ja. Jag tar den. Ja. Lägg den här. Kan du ta fram nästa? Ska se vad du hittar. En sån här. Den är precis där nere. En sådan. Och den heter? Det är en salt majsnacks med löksmak. Vi har din. Jag kan nog hålla upp den sån. Det är faktiskt en sån här. Hålla den stilla, vad ska jag se. Det är krispiga sockermajsnacks är det. Ja, precis. Nu vet jag köpt chips. Se, Pringles. Där kan du se. Kan jag lyfta upp den? Hålla den i mitten ungefär. Mm. Det är med kyckling, lök och vitlök i den. Drickan har vi den. Japp. Ska se. En sådan här. Ska se vad vi har i mitten. Där har vi mitten. Det är med körsbärssmak. Och den. Vad är det för något? Det är sån här. Det är en salta Raymond snacks heter det. Jag vet, nej, det går inte. Så ser de ut. Yes, marshmallows. Är det en liten marshmallows? Ja, det. Där har vi, det är den. Nej, men då är det krispiga salta kex i den. Krispiga salta kex. Jag har fuskat. Vad har du mer? Där har du nog marshmallows. Marshmallows. Ja, du kan se. Japp, det är körsbärs. Marshmallows. Jag vet inte om ni ser. Okay, ja, pappa inte jag. Men inte jag. Jo då. Emellanåt. I din lilla värld. Den nu då. Den. Vänta. Det är currysnacks. Där. Ja. Okej. Okay. Ser han ut. En gubbe på en matta. Som sitter. Jag tror det kan vara en indier när det är curry. Kolla här. No rice and curry. Vad har du för något roligt? Japp. Det är faktiskt sursalta citronbläckfiskar. Hela lampan pajar allting. Ja. Ska se om jag kan få den till att slippa lampan. Och lite bättre. Ja, vi får se när vi öppnar dem sen. Ja. Vad har vi mer för något intressant? Ryck någonting i högen på att kolla. Det är en donut. Då ska jag se, det är en söt frukt. Tuggummi är det i den. Ja. Vänta, vad läser du? Ja, vi har det på det engelska det här. Mm. Och nästa, har du något så kan leta upp? Den. En sådan. Nej. Det är mjuk, lätt, fluffy marshmallows, säger den. Kommer den i sin i bilen också? Ja. TikTok är du med huvudet, kolla. Ja, men jag sitter och spelar in. Kolla. Ja, du får vänta med det. Nej, men... det är ingenting händer nu, kolla. Grattis, du är just nu med på bilden. Det är nog fel med telefonen. Ja. Dennis, vi spelar in. Det var tyst. Vad är det här nu då? Vad är det för en rackare? Men det där var ju inte den. Så du visar mig lätt fluffy marshmallows. Det var ju helt jävla fel. Ah, det var ju en krispig majsostsnacks i denna. Mm. Uh-huh. Och här har vi den mjuka, lätta, fluffiga marshmallowsen. Mm. Hej! Jag tog en i höger. Det är en fluffig bananmarshmallows fyllning med chokladsås. I den här rackaren. Okej, okay, det är en sådan. Vad är det för något? Hur ser den ut framsidan? Där! I den. Då är det en saltkex grönsak.
Den är väldigt god tycker jag. Vi får se. Har du någonting? En sån där. En sån där. Det är tuggummi. Minimonster tuggummi. Ja. Det jag var. Jaha. Och sen har vi KitKat. Med körsbärssmak, vad svårt att säga. Det är roligt att äta det. Då var den tom. Så att, gör vi så, vrider upp den. Då ska vi ta och testa det här igen och spela in. Så vi återkommer med en ny video på det. Hej på er! Så, kan du hjälpa mig? Ja. Det är något fel. Varenda gång jag trycker på en video, mina video. Hallå på allihopa! Välkomna till Fire Mike och Emmas provsmak av Tokyo Treat Goodies. Vad har du för någonting också? Tacos. En liten taco. En sån där. Det är en fluffig banan marshmallows fyllning chokladsås. Va? Ja. Det är en fluffig banan marshmallows fyllning med chokladsås, sa jag. Hallå, de ser. Då kör vi. Det. Ja, men jag tänkte, du sa va? Så jag tänkte jag får säga det igen. Nu ska vi se vad vi kan göra med den här. Va? Du får inte kapa den. Då ska jag se. Det är så. Jag tänkte plocka ut den. Mm. Jag ska se om vi får ut den här lilla fanen. Yes. Jag tror en sån. En liten banan. Nej, du tog en. Ja, men jag tänkte dela den. Och det? Jag vet inte. Du, saxen. Vi delar. Håller du vid din henne? Det är min hand. Nej. Du med? Kör vi. Det var ingen choklad som stod. Jo. Jo, det är liten. Åh, vad liten. Den är också ni ser den lilla pricken. Det är chokladen. Den fastnade på mitt finger. Mm. Det är inte fingret. Mm. Banan. Mm. Det är fint. Choklad med. Men jävla god banan smak tyckte jag det var på den. Den var 0 av 10. God, den var lätt 10 av 10. Det kör vi på. Nej, du får säga vad du vill. Men jag tyckte om den. Har det gått med? Hej då! Så kör vi. Hej på alla glada människor, välkomna till Fire Mike och Emmas provsmakning. Tokyo Treat Goodies. Vad tänker du få mina smaklökar att blomstra mig idag? En gubbe som sitter och äter mat. Han tror han, nu han flyger på en matta den där rackaren. Ja, men... Aha, det är en indier. Det är curry. Currysnacks. No rice and curry. Jag håller då. Nej. Kolla, jag gör så här. Akta fingrarna bort. Hallå, jag vet. Ja, men kom igen. Ja. Okej, håll. Lite lätt. Lite lätt. Oh, ja, vad är det för något? Det är sån här. Ja, det är sån här smått. Sköldpaddor. Sköldpaddor, sköldpaddor, se en uppe. Så jävla fula. Vad är det curry? Jag tycker de är så starka. Mm. Mm. Ja. Du vet att jag har fastat. Det gör min tunga brins. Du älskar dem. Nej, men... Nej, de är... Smaka, då smakar lite grann av det vi har haft någon gång tidigare. De är sköldpaddor. Men, ja. Det är motor 10 i alla fall. Och jag misstänker att du ger dem 0 av 10. Nej, 10 av 10. Ja, okej. Okay. Vi kom där med. Så, då vet ni det. Vi kör detta. Ha det gött. Hej på er.
Okej. Spelningen. Ja, så. Japp, kör vi. Japp, välkomna till. Tjena, välkommen till Färg, Micke och Emma. Ma. Ja, så är det min mening. Okej. Välkomna till Färg, Micke och Emmas provsvarsnål. Tokyo Trick Jordist. Och du har en. En sån. En donut. Fem. Det är en söt frukt tuggummi står här, men jag vet inte fan vad det är. Vi får testa och se vad den innehåller. Jag tror det är någon gummiaktig grej bara. Jag gissar på gummiaktig för att den är gummi. Ja. Jo. Kan vi hålla vad som händer och tippa den? Vänta, inte där. Men jag måste se katten. Jag fick en uppgift. Mm. Det var lite hårt. Nå, god. Mm. Så här kunde du mer godis, va? Mm. Som geléaktig. Gelé, hård gelé. Och söt, krispig, underbart frukt. Det här var god. Mm. Ja, tillbaka till verkligheten. Mm. Lätt 10 av 10. Ha det bra, vi ses i någon annan video. Hej då! Nästa video. Hur gör du? Okej. Du vill jag? Du var. Okej. Tjena, välkomna till Faja, Micke och Emmas provsmakning av Tokyo Treat Jordis. Och idag ska vi smaka av ett litet gott godis. Vad fan, det är en KitKat. Vad är en KitKat? KitKat. Och det var körsbär det med. Okej, nu får jag tippa. När du öppnar dem. Jag tror att de är rosa, de här. I love you. Jag vet, här står I love you. För jag älskar dig. Kan du öppna? Ja, min kära. Min kära. Ja. Kolla. Japp. Hallå, jag skulle klippa ett. Japp. Vad har du för något? Hur ser de ut? Fyrkantig. Okej, det är såna här. Inslagna. Okej, tar du en sån? Tar jag öppna. Ett av dem. Det är siffran misstänkte. De var rosa. Hallå, jag skulle vilja äta en ting. Tomma saxen då. Då sa han. Min var krossad. Det luktar inte så mycket körsbär faktiskt. Titta på din egen. Wow. Gott. Det är annorlunda. Men det var gott annorlunda. Ja. Mm. Helt klart godkänna. Jag ska hämta en grej. Lätt 10 av 10 på den. Ha det bra så länge med. Hej hej. Hej på allihopa. Välkomna till Fire Mike och Emmas provsmakning av Tokyo Treat Jordis. Det hon visar upp nu är en mjuk, lätt och fluffig marshmallows. Marshmallows älskar. Okej. Faktiskt har jag saxen. Det är en lite slö den här saxen faktiskt. Ja. Jag ser om jag ger dig ett handtag. Bra. Då ska vi se. Nu. Jag börjar. Den är mjuk. Ja, man får hela. Eller så du bara drar du den här. Va? Men då? Så. Hur då? Vi tar sexen. Håller du? Okej. Jag kan tänka vad som ska klippa dig om. Klipper jag en bit till mig. Nu fick jag bebis. Ja. Mm. Så mjuk. Och fluff. Mm. Den var riktigt god. 10 av 10. 10 av 10 lätt. Inga problem.
Hej på er! Hej och välkomna till... Nej, det fan var för tidigt. Nu! Hej och välkomna till Fire Mike och Emma Kostmogna och Tokyo Treat Judith. Ska du visa vad du har för något intressant? Popcorn! Klassisk salt står där i dem. Hej! Det finns ju också popcorn. Jag höll. Ja. Men den har inte blommit. Svång! Ja. Vad är det? Med slöfock. Då ska vi se. Jo, de ser likadan ut som våra popcorn. Ja, de smakar så gott som våra popcorn. Det är jag till. Vad säger du? Jag tycker de är hårdare. Va? Nej, de är mjukare. För mig. Kanske. Det är en klassisk salt. Jag tycker det var ingen salt alls. Jag tycker det var salt i dem, lite salt. Ja. Ja. Men. Vad säger du? Ja, då håller jag med. De var 7 av 10 i alla fall. Okay. Jag tycker de våra är godare. Så 7 av 10 av mig. Och du säger? Jag sa redan 10 av 10. Ja, förlåt, det hörde jag inte. Ni får ha dem bara släng. Glöm inte bort den, ni är bäst. Hej då! Vi är välkomna till Fire Mickey och Emmas provsmakare Tokyo Treat Judith. Vad har du för något intressant? Som jag vill ta på älska. Jag hittar den. Hur är den? Där har vi någonting. Det var någon mini-monster, ja, gummiaktig sak. Ja, kolla här på. Det är sånt. Förlåt, det var läcken som rapade. Jag trodde det var du. Nej. Okej, pappa. Jag ser. Ja, inte mer skräp på bordet, du bussar nu på. Men det är lättast om du drar upp skiten. Jag vet faktiskt inte jag. Där, så kommer den så fint. Och lägger sig på den. Så ska vi. Klipper jag rätt av. Pop. Välj vilken du vill ha. Är den störst? Det vet inte jag. Den är störst. Och du har den minsta. Vi mäter. Min ramlar mig vid din mun. Jag rullar den. Mm. Det här är faktiskt min favorit. Kolla. Jag rullar det som en boll. Ja, jag njuter. Mm. Jag tyckte den var god. Mm. Den var jättegod tycker jag. 10 av 10, lätt. Ta ner den här pudden. Vad säger du för någonting? Tycker du om den? Väldigt stark. Den var sur möjligtvis. Ja. Mm. 10 av 10. If it's too strong, you too weak. Men, vi får ha det bort länge. Jag äter popcorn. Hej på er. Hallå allihopa, välkomna till Fire Mike och Emmas provsakning av Tokyo Treat Goodies. Och du har en, vad har du? Du har en krispig salta kex har du. Okej, vi får öppna. Vi får... Ska jag hålla då? Utan du klipper mina fingrar. Ja, det går bra där. Ska jag flytta fingrar så ser du? Nu ser du bättre. Är det en eller två små bitar bara, eller? Ja. Kolla. Nej, det är bara små ynkliga jävlar. Sitter ju knappt. De var goda, tycker jag. Ja, ja. Man tycker de smakar unket bränt på. 10 av 10 tycker jag. 2 av 10. Och storleken var ju inte större än man petar väck ur tänderna. Uh-huh. Nej, ingenting för mig. Så, hoppa över det enligt mig i alla fall. Ha det bra så länge. Hej då! Hejsan, välkommen till Fire Mike
och Emmas provsvar till jag Talk Your Treat godis. Och idag ska jag prova sånt här godis. Och det är salt majsnack med löksmak. Så vi kan ta och fixa till det här hänga. Kapa över det här hänga lite så här. Och så ska vi se. Varsågod. Mm. Jag tycker faktiskt de är rätt så goda. Så. 9 av 10 kan de få ta mig. Lätt. Och många... 10 av 10. Du kör 10 av 10. Så att 9 av 10 av mig och 10 av 10 av dig. Ha det bra så länge. Hej på er. Tjena, tjena. Välkomna till Fire, Micke och Emmas bussmak och Talk Your Treat. Vad har du för någonting? En Pringles. Det är kyckling, lök och vitlök som har på den här. Ja, man kan se typ här. Okej. Okay. Kan... Är det kyckling där? Ja. Kolla. Ja, det är det. Den var faktiskt hård. Tror ni vi får något provsmak idag? Ska ni kommentera i fältet? Du får öppna den. Jag vill inte. Han har rört sig. Det hela. Jag tar några stycken. Det här är lite sönder småbil. Åh, lätt goda. Vänta. Den är lite stark. Det smakar konstigt. Ah, jag ser mig här. Ja, det är lite krydda. Jag ser mig här mot denna. Det smakar kan sätta fingret på. Starka är de, men alltså så lite kryddiga. Men man vänjer sig vid att äta dem. Jag har en fråga. Ställ den där. Är det det? Jaha. 10 av 20... Nej, 10 av 10. Okej, det är... Jag sa nästan 20 av 10. Ja, det är förutsättning att fråga. Det är bara... Jag sa nästan 20 och 10. Jag sa fel då. No, du. Nu... Vad blir det efter? Okej nu. Smär hade hon kunnat leva med ett par stycken. För jag får ju sätta 10 på, och 10 på dem. Helt klart. Så 10 av 10. Ha det bra med. Vi ses i någon kommande videos. En annan video. Ja. Bye bye. Hej då. Hej. Kör någon gång. Okej då. Välkomna till Fire Mike och Emmas provsmak och Talk Your Treat Godis. Och du har en... En sån här. Och den heter... Det är Salta Raymond Snacks. Yeah. Jag misstänker att det är krossade små nudlar i den djävulen. Så att tappa inte dem på golvet. Nej, jag tappar. Det räcker nog där med en liten öppning. Okej, vi öppnar hela. Det går både med. Men man kan se att det här är lite... Ja, det är, som, ja, det är såna små jäkla barn. Goda! Tycker jag. Det är jag. Det är jag till. Jag gillar säkert inte dem. Det var god. Jag tror att du hatar dem. Ja. Nej, hatar jag inte. Älskar du dem? Nej. Jag avskyr dem totalt. Nej. Minus 3 får du av mig. De är inte alls goda. Nej, du får... Du tycker om såna här jävla mög. Nej. Jag gillar inte dem. Men, det finns annat godis att äta. Ha det bra så länge med. Tjing lång. Hallå. Det är så.
Hej alla glada människor, välkomna till Fire Mike och Emmas provsmakning av Tokyo Treat Goodies. Vad har du för någonting? Marshmallows. Ja, det var det. Och det är körsbärssmak på dem. Vänta. De kan du öppna. De är lätt. Ja. Eller det var lätt som en plätt. Ja. Jag såg faktiskt inget. Det gick ju skitbra i den. Men jag ser inte det öppet. Någonting. Jo, du har lyckats lite grann här. Titta, då var det det. Tack så mycket, Emma. Adjo. De är fluffiga och små. Tack. Ja, små. Är ni? Ni var på fel ställe. Så ser de ut. Mm. Riktigt fluffiga goda. Smälter munnen. Läpp. Mm. Körsbärssmak på det. De var fina. 10 av 10 lätt. Du kör på. Mat. Ja, vad ska du ge för poäng på de här? Du kör samma. Glöm inte bort att ni är bäst. Ha det gött med. Hej då! Ja. Hej på allihopa. Välkomna till Fire Mike och Emmas provsmakning. Tokyo Treat Goodies. Och vi har en körsbärs. Jag vet inte om läskade saft eller vad det kan vara. Det är körsbärs. Ska vi se. Tar vi den. Och här har vi. Den lilla öppnaren. Och där har vi. Vad är det med dig? Jag hoppas inte den här har. Ska se. Inte glömt någonting speciellt. Nej. Då kan jag trycka ner den här jäklen. Det är bäst jag gör så häller mig upp. Jag glömde du någonting. Jag glömde att ta väck den. Ah, så, jag måste ta väck den också. Nu ska jag se. Och ska jag inte hålla det här om det skulle hända. Ska jag se. Jag kände på mig det. Att det skulle säga poff igen. Jävla läska. Du får gärna hämta lite papper till mig. Ja, jättemycket för dig. Dessa jävla japaner. Ja, det är du råkar. Det är nästan på mig. Alltså, kan de inte göra normala flaskor? Och jag menar det. Jag är inte. Ja, du kan ge mig lite grann så min stora behag får lite. Så har vi ett helt gäng på golvet. Men det kan vi ta sen. Okej. Okay. Vi tar och häller upp lite grann här. Oh, den är alldeles rosaktig i färgen. Jävlar vad nice. Jag tar lite. Ja. Stopp. Jag tar väl. Då ska vi testa den här. Det var inte mycket smak, tycker jag. Det var inte mycket smak, eller? Jo. Tycker du det? Ja, min är det. Men man tar lite. Ja, lite smak, tycker jag. Men... Ta pyttelite. Ja, ska du ha, eller? Pappa, det är något där. Ja, den är där. I kulan, som heter Stoppa. Jaffa. Ja, de är. De har lite annorlunda grejer. Mm. Är det smak eller? Ja, det är en liten smak, men... Ja, vad ska man säga? Jag tänkte ju törsten och var rätt så god så att... 10 av 7 kan jag väl få. Jag skulle ha minus, därför sprutar ni hela mig i golvet. Men, det är inte deras, det är inte läskens fel. Så att 10... Nej, fan. 7 av 10 fick den. Så var det. Ha det bra så länge. Nu ska jag ta och städa. Sluta. Vadå? Jag sa faktiskt inte. Vadå? Okej, okay, förlåt. 10 av 10. Vad är du? 10 av 10. 7 av 10. Ha ett gott liv. Hej då. Hej.
10, 11, 12, 13. Det blir 17. Välkommen till Highlight och Emma för att vara jag. Tokyo Tricker Is. Yeah! Vad har du för något? Tacos, tror jag. En gröngöling. Där har vi den. Det är salta käck med grönsak. Med grönsaker i den där rackan. Okej. Okay. Jag tror det är lite smilo. Ja, så du har behandlat det så. Alltså. Jag kan hålla. Tack. Jag ser vad det är. Jaha, det är en sån lite rolig sak. Kolla så söt. Kolla vad söt den är. Vänta, de där har jag sett förut. Det är jättesöt. Och då var det en taco. Som liten... Det är inte för de här tortillas. Det smakar ingenting typ. Något smakar den. Det är lite käcksaktigt på. Vad är den? Så. Jag tycker det är mer som bakar vetekäck bara. Det är inte någon höjdare. Men är man hungrig så helt okej att äta. 3 minus 6. Men det är ingen wow-upplevelse för gommen. Nej, så att jag håller med dig där. 3 minus 6 eller? Nej. 3 på en 10 skala. Och men jag äter dem bara för jag är så hungrig ut nu. Jag ska... Ni får ha det bra länge. Hej hej! Vad gör du? En flyga! Ja, men hej, tjena! Vi var välkomna till Firemack och Emma på förslagen av Talk and Read Unis. Och jävlar vad trött hon blev på mig just nu. Men du får leva med det, jag är din far. Take it or leave it. Okej, vad har du för något intressant? Jag väntar ut lite mer. Ja, chips. Sura, salta, citron, bläckfiskar ska de vara. Jag hatar citron. Nästan. Men hur ser de ut, de rackarna? Vad är det för någonting du har? Ja, det är en hel här. Va? Hur ser han ut? En hel här. Kolla. Den är hel. Är den hel? Japp. Har den kunnat kommit från Japan hel? Det var som fan. Okej, då får vi försöka dela den här. Jag kan ta en bit. Ja, du får välja precis. Vad som helst. Vilken vill du ha? Olika pinka öj, tjup, pip, öj. Du tar den stora biten. Yay, jag hade det. Ska det? Det är till jag. Vänta. Jag menar 3 min 6. Förlåt. Ja, det var ju citronaktig smak på den, men den var fan inte god heller. Nej, den var inte god. 0 av 10. Det var ingen mänsklig föda. Så. Jag springer. Ja, vi sticker ut riktigt länge. Ha det gott. Tack. Hej hej. Hejdå. Nej men tjena på er. Välkomna till Fire Mike och Emmas bruksmaker av Tokyo Skit och Is. Vad har du för något intressant? Vad fan är det? Det är som... Vad har du? En sån. Med ögon. Där är den. Mm. Jag det är krispiga sockermajsnacks heter den. Så vi får öppna och checka läget. Ja, hulla. Nej, håll i där. Lite? Nej. Okej, håll den nere. Nej! Vad ska jag ha? Jag vill ha godis idag. Håll. Alltså. Nej, förlåt, jag vill inte låta bli. Det är konstigt. Oh! Hur ser de ut? Nej, vad häftiga! Ah! Kolla på dem! Ew! Sockriga var de! Det var... smakar konstigt. Smakar socker. Smör och socker.
I love them. Mmm. Jag gillar dem. Mm. Vad tycker du? Jo, det kan jag bli fris på det. Okej, 0 av 10. Jag ger dem 10 av 10, för det var smör och det var socker och mm, underbara. Men ni får ha det bra. Vi kör vidare med någon annan video. Hej då! Hej på allihopa! Välkomna till Fire Mike och Emmas provsmak. Ja, Tokyo Treat Judy's. Och vi har en krispig majs ost snacks har vi idag. Mm. Ja, du kan öppna. Oj. Det där var ja. Och det är såna. Är det en lång eller är det en? Jag vet inte. Jag håller den här ute. Typ vi får det på bordet. Och den ja, är lång. Du knäckte den på mitten. Ungefär. Här? Ja. Så? Ja. Där någonstans. Ska du ha lång eller stor min? Jag ska ha den som är här uppe. Okay. Det gick inte som jag ville. Ja, så. Öppna upp den lite grann så du får fatt i den. Jag fick en lång. Vad fick du? En lite, eller? En lite mindre. Ska se. Får jag byta? Nej. Mm. Inte så värst mycket ostsmak skulle jag säga. Det smakar mer majs än vad det smakar ost tyckte jag. Så 7 av 10 får den vara av mig. 10 av 10. Nu kör vi på det. Ja. Hej då.